God morgon på er. Alltså, hör ni hur det regnar? Alltså det har varit så här, jag vet inte, alltså i flera dagar nu. Alltså det har bara sparregnat hur mycket som helst, alltså varje dag typ. Sen jag kom hem. Idag är i alla fall fredag den 6 september och klockan är 20:10. Idag ska ni få följa med för att tanken är idag att jag ska packa ner det sista. Sen sista och sista, alltså grejen att jag har lite grejer jag ska lämna här. För att ta någon annan gång. Men alltså det sista av det viktiga typ. Sen min dator är lite mer avancerad. Och den kommer jag ju ta på lördag imorgon. För då ska min pappa hjälpa mig. Han jobbar ju idag. Men alltså jag ska packa det sista av sminket. Och alla skönhetsgrejer, alla kläder och allt sånt där. Så att jag är så taggad. Alltså planen är att det ska vara det sista lasset. Men jag vet ju inte, alltså det är svårt att säga. Alltså så här, hur mycket plats man har i bilen. Men när jag körde ner det förra lasset så... Oj. Så... var det väldigt rymligt alltså. Så jag hoppas att jag får med det sista. Och sen så ska jag rensa ut också. Det sista. Alltså har ni sett det där? Det där ser väl lite hotfullt ut. Vet ni vad? Jag gjorde en så himla korkad grej. Såhär... jag la några beställningar. Såhär. Men... jag beställde det hit. Varför gjorde jag det? Så att nu måste jag liksom vänta på att de beställningarna ska komma förrän jag kan åka. Förhoppningsvis så kommer alla till, alltså åtminstone senast måndag. För sen vill jag gärna åka ner liksom. Det var inte så smart av mig, men det är liksom, det går på automatik att jag fortfarande bor här. Vilket jag fortfarande gör. Tills att jag har alla mina grejer där nere. Det är verkligen så här höst här. Och det är jättekallt. Ni fattar inte, alltså jag går runt i den här stora tröjan liksom. Det är så kallt här. Men det är faktiskt mysigt när man hör regnet. Men sen till slut så tröttnar man. Nu ska jag ta och bara fixa mig lite. Alltså hitta något att ha på mig. Fixa till mitt hår lite grann. Jag ska inte sminka mig för att jag ska till min franstjej och göra en liten så här påfyllning. För att mina fransar höll inte jättebra den gången. För jag gjorde dem... alltså typ för 2 veckor sedan. Det är lite ojämnt och sådär. Och jag vill göra en liten påfyllning. Jag tror att jag har varit väldigt oförsiktig. med mina fransar. Jag tror det är därför. Det är mycket så när jag sover. Att jag sover liksom på mina ögon typ. Förresten någonting angående flytten och sådär. Och möbler. Jag har pratat om det här. Och det är ju det där skrivbordet som skulle beställas. Och det har vi gjort, eller Carl gjorde det i tisdags. Och det är liksom hemleverans på det. Det lär väl komma då liksom på måndag, tisdag. Förhoppningsvis, för att det stod att det skulle ta 5 till 10 dagar. Mitt rum är så här väldigt stökigt kan det se ut som. Men det är för att, alltså, hur kan man ha det rent när man flyttar? Liksom, det står ju grejer överallt. Typ mitt, alltså sminkbord är fullt med massa grejer på bordet. Det är för att jag ska ner i lådor. Eller i påsar och sådär. Samma sak att där står liksom en påse som med kläder som ska slängas. Det är liksom stökigt, men det är för att man flyttar. Men det ska vi få ordning på idag, hörni. Sen är det också så svårt liksom. Vad ska man inte packa ner? För att du vet, jag har ju flera dagar kvar innan jag ska åka. Jag måste ha kläder för det. Alltså det är så jobbigt. Mitt huvud liksom klarat av sånt. Jag blir så stressad. Okej, guys. Here we go. Jag fick faktiskt ett meddelande om att 2 av mina paket ligger på ICA. Så det är jättebra, så jag ska hämta dem efter jag gjort mina fransar. Alltså det här vädret är så tråkigt. Men ni fattar inte hur taggad jag är på höst egentligen. Höstmode. Jag bara, höstmode. Nej men alltså det är så bra. Alltså jag klarar liksom inte av sommarmode för att jag dör på sommaren för att det är så varmt. Jag klarar liksom inte av värmen. Ser så mycket fram emot att jag kunna ha kläder på mig. Alltså ha långbyxor, ha stickade tröjor, ha kappor. Så bland annat vad jag har beställt är 2 stycken höstskor. Det är en av dem som vi ska hämta ut idag. Jag har beställt liksom 2 stycken stövletter, säger man så. Jag tror det heter så. Stövlar, högklackade stövlar. Ett par svarta och ett par beige. Och det är de svarta vi ska hämta ut idag. Och jag är så taggad. Jag är så taggad. Men vi ses väl efter fransarna när jag ska sätta på min... lyssna klart på min predikan.
Han är vägen ut ur ångest. Han är vägen ut ur rädsla. Han är vägen ut ur beroende. Han är vägen ut ur frestelse. Han är vägen ut ur våra problem. Nu är jag på väg till Fransland. Jag har tid om bara några minuter. Det fanns liksom ingen parkering utanför. Så jag fick åka en bit bort. Men ja, jag vet inte om jag fick stå där ens. Ser ni vaken ut eller? Alltså jag har inte sovit, men alltså man blir verkligen helt dåsig efteråt. Det är helt sjukt alltså. Alltså jag är hungrig och jag sitter och funderar på om jag ska köpa donken. Ja, klockan är 12:30. Alltså det är ju ändå fredag, men jag vet inte om jag vågar. Alltså det åker jag drive alltså. Och jag är livrädd. Men här är mina fransar i alla fall. Jag är jättenöjd. Jag får mycket frågor om vad jag gör för fransar. Och så här, och vilken längd och böj och allt sånt där. Alltså det enda jag vet är att jag gör volymfransar, vilket är ganska obvious. Men sen vet jag inte böj eller längd. Men ja, jag är nöjd i alla fall. Jag har ju då 2 paket hämtat ut. Men jag sitter och funderar på om jag ska köpa donken. Och sen när jag kommer hem så vill jag gärna börja packa. Ska jag vara lite badass? För att alltså såhär, chicken nuggets har ju inte suttit fel överhuvudtaget, ska ni veta. Det är alltid alltså min såhär social ångest, alltså det är det här. Jag måste såhär förbereda mig typ 10 minuter innan exakt vad jag ska säga och ta det om jag är inne i huvudet alltså. Jag har ju inte åkt igenom en drive-thru själv. Jag har gjort det med min syster. Och ja, det är väl den enda gången jag har gjort det tror jag. Men jag tänker att någon gång så måste jag ju klara av att göra det själv. Så att det är ju en milstolpe, ni vet. Och så får man ju donken på köpet, så att det är ju fantastiskt alltså. Ja, ska vi köpa det eller? Vi gör det. Jag har kommit fram till, ja, sen ett tag tillbaka, att jag är liksom inte förtjust i hamburgare. Jag har nog aldrig någonsin cravat en hamburgare. Alltså det existerar inte hos mig. Visst, det är väl gott när man äter det, men jag har aldrig cravat en hamburgare. Utan jag cravar liksom chicken nuggets och pommes och liksom dippa grejer. Alltså jag är helt beroende av det. Se om de ska köra ut. Hjälp vad det ser ut som han i vapenbröder. Jag får typ lite panik. Nej men det där var jätteweird. De rackar på mig. Nej, nu fokuserar vi på nuggetsen. Hej, en chicken nuggets meny med 6 chicken nuggets. Var det bråttom? Ja. Du kan nu köra från socialisterna dig. Toppen. Alltså jag är för bra. Jag kommer typ börja gråta, men jag får inte gråta för att jag har gjort fransarna liksom. Alltså det här kan vara så tönt för andra, men nu är jag förutom stolt av mig själv. Hej. Två 6 nuggets där. Tackar. Det är för himla bra det här. Nu är jag framme på ICA och jag ska springa in och hämta ut de här paketen. Hoppas att allt går smooth. Okej, okay, jag är så glad nu för att alla mina paket förutom ett har kommit. Så jag antar att det kommer på måndag eller så. Så att det känns jättebra. Jag har köpt kreoler för hängen. De här har jag beställt. Så det blir skitbra. För jag har ju 2 hål där och 2 hål där. Så det ska jag byta till. Sen här. H&M. Nu hoppas jag att det här är färgen jag vill ha. Det var lite svårt att avgöra på hemsidan. Jo, det är det. Ni vet min sån Prada-väska som jag fick. Jag älskar den sizen. Och jag vill ha sån i beige också. Så då hittade jag den här på H&M. Den ser ut så här. Hur nice. Och den är så här laxen på Bubble Room. Jag beställde ett mysset. Och en topp. Här är vi toppen. Den har lite så här volanger med svart på kanterna. Den är beige då, superfin. Och sen ett set på, först en beige tröja som ser ut så här. Den har jättefina ärmar med en slit så. Och sen en byxa till det som har likadant som på ärmarna. Och sen då Zara, ett par stövlar, klack på typ 8 cm. Och de är lite vidare. Jag vill liksom inte att de ska vara snortajta på benet. Det tycker inte jag är så supersnyggt. Ja, de är lite så här att de sjunker ner lite, vilket är skitsnyggt. Och sen så givetvis att man har ett par tajta byxor till och inte såna här pösiga liksom. Men ni kommer få se på Instagram. Det här blir svinbra och de passade. Jag har gått och letat som en tok här hemma efter svarta sopsäckar.
Men jag har inte hittat en enda. Så att det här blir ju lite problematiskt. För att jag ville så här, ja, men göra olika säckar för men, vad som ska slängas, vad som ska ge bort. Och sådär. Men nu går ju inte det. Så att ja, jag får väl helt enkelt göra de högarna på min säng. Vilket jag inte ville göra med tanke på att det blir ännu mer stökigt än vad det redan är. Massa tjocktröjor i alla fall. Bara att slänga ner i påsen helt enkelt. Och alltså jag får typ helt enkelt ta och typ gå och plocka i de här påsarna för vad jag ska på mig. För att alltså jag vet inte hur man ska göra annars. I feel the warmth of your skin. I feel the touch of your hand. Love you with all of my heart. Makes me tremble within. Love the smell of your hair. Here in a bed, oh, without your love, I am out of place. And without you, I am just a trace. I wanna be with you always, 'cause that is what my heart said. Nu klockan närmare 16:30 och jag fick typ alltså världens flipp förut på att jag inte hade några soppåsar och mina IKEA-kassar var slut. Så jag åkte in till ICA och köpte soppåsar och jag åkte även till Byggmax och köpte såna här kassar. Så nu är jag garderad igen och kan fortsätta. Nu ska vi ge oss på mina byxor. Jag lär behöva prova lite byxor också. I'm gonna be with you always, always. That is what my heart said. Sparkle in your. I'm gonna be with you always, always, always. 'Cause that is what my heart said. I'm in a better place. Alltså hörni, jag håller på att tappa det. Alltså det är så mycket grejer och man får typ panik för man hittar liksom massa skit bara så här. Vad sjutton ska man göra med allt? Alltså så här, jag vill inte ha det. Men hur sorterar man det? Alltså nej. Vill ni se hur mitt rum ser ut just nu eller? Här har vi det. Alltså jag blir tokig. Ärligt talat. Här har vi skor och väskor och vi har jackor. Här har vi skönhetsgrejer, två påsar. Här har vi slänga, ge bort, två påsar med kläder, två påsar där borta, en där, massa skit, det ska slängas, jag ska också göra något bort med det. Jag har tömt hela den här, här är en massa parfymer som jag ska typ ge till mamma eller någonting, har lite skit här, den ska jag ha med mig, de måste jag rengöra. Här, tomt. Den är tom. Och sen det här är det mesta tomt. Jag har lite ritgrejer och målargrejer. Men det får jag typ ta någon annan gång. Men alltså jag har kommit otroligt långt. Vilket är strålande. Men nu pallar jag inte mer idag. För att alltså jag... Alltså mitt huvud. Alltså det är så mycket. Hur ska jag få plats med allt där i bilen? Vad sjutton alltså. Och hur ska jag bära allt till lägenheten sen? Jag kan typ inte bära en under de här påsarna. Eller talat. De är så tunga. Alltså det här. Det är så väl förtjänat att det finns inte. Och nu ska jag åka till Amy. Alltså vi är grannar så att jag kan ju gå. Men ni fattar inte, jag är så mörkrädd. Att jag vågar inte gå själv. Alltså, jag har redan sedan innan haft en rädsla över att vara i mörkret själv. Men liksom är jag med andra så är det lugnt. Men sen nu efter att vi var i det där spökhuset i Karlskrona. Så har jag blivit
ännu mer rädd för att vara i mörkret själv. Det tar typ 5-10 minuter att gå till Amy. Men jag vågar inte. Alltså det är bara så, jag vågar inte. Jag har gått och blivit en mes. I'm scared, okay? Support me. Hej! Yeah. Nej men verkligen. Hej. Vill du ha korv? Korv? Mat. Det där var jätterandom. Du är den som vill ha mat. Det nej det, mat. Det är lugnt. Hi. Hej. Men alltså Lisa, jag är jätteful. Här har vi Halta Lotta som har alltså, opererat foten. Röda skor och randlägg. Ja men titta på mig, jag är inte så mycket heller alltså för världen. Så ska jag flytta hästarna. Alltså ska vi gå ända bort då? Ja, vi ska ta hästarna härifrån. Får de eller? Nej, jag tänkte inte på det. Så ska vi flytta dem tillbaka till... Hur många är det? Ja. Oj, vad du är söt. Och du är söt. Du är söt. Oj, oj, oj. Hej. Nej, men jag är inte med på detta. Jo, det är du. Sitt ner nu. Och du är med. Rata. Jag har redan gjort massor idag. Det här är inte på schema. Så kan jag ta det på det. Aldrig i mitt liv att jag stoppar det där i min mun. Det är jättegott att säga. Jag lovar dig. Du måste tugga det på luktar det. Korv. Ni måste tugga på det. Får jag hämta en korv så får du jämföra. Det luktar korv. Nej. Det gör det visst. Okej. Då har jag eller en väldigt märklig sådan i så fall. Nej, jag gör inte men detta. Men du kan inte vara så här feg. Jag bär den här stämpeln med stolthet. Okej. Ser du han gör det? Nej. Nej, nej. Det smakar inte, det känns som att det var inne med. Vad äckligt! Vänta. Du lurar in mig allt möjligt. Tugga. Oh my god. Snäll syster. Nej men seriöst, vem äter ens kapris? Oh, you wanna hang out? Stå så. Nej, det där kan du inte stoppa. Jo, samma. Nu går in och likar en kommentar. Oh, jag petsig. Yeah, of course, we should hang out someday, you know. Sexy together. We are. Yeah. Yeah! Amy, vill du alltså ha en orm? Jag ska ha en orm. Vad ska du göra med en orm? Vi båda vet vad jag ska göra med en orm. Ta snygga bilder. Send help. Quick. Nej, men man kan mysa med det. Mysa? Ja, men tänk så här. Tänk att titta på lite tv eller någonting. Så har du en sexig, snygg, fin, mysig orm. Den måste vara snygg också. Måste den vara snygg? Ja. Mm. Helt normalt. Den är verkligen blå. Är den blå? Den är grön. Den är verkligen blå. Den är verkligen grön. Okej, ska vi ta den här diskussionen? Den är grön, ser du väl? Den är verkligen turkos. I så fall är det ljuset. Nej, den är... Skoj! My blue! Ja, men bara för att det står blue så är den ju inte blue. Den är ju grön! Ja, du med! Den är jättegrön! Då skulle det verkligen stått feed in my green viper. Ja, men den ser ju grön ut i det där ljuset. Jag ska söka. Fast den är ju verkligen fortfarande blå. Ja, men den kanske är blå, men den ser ju grön ut. Nu ska jag googla på en blue viper. Men då är den ju blå. Men jag ser ingenting av det blåa för att ser den är grön. Ser du inte att den är blå? Här däremot ser jag. Oh my här God. Däremot ser jag att den är blå. Ser du inte att det där... I samma färg som det där. Nej, men jag får panik. Lisa, snälla. Det där för mig är mer... Det, nej, där, det där är grön. Seriöst? Ja! Nu är klockan av världen efter 11. Och jag har kommit hem. Och jag ska ta och gå och lägga mig. Jag är jättetrött. Det har varit en väldigt hektisk dag. Och ja, jag har fortfarande mycket... kvar att göra. Alltså, vill ni se eller? Alltså, hela mitt rum är fyllt med påsar. Jag höll på att bryta benet när jag gick in för jag hade glömt att det var påsar överallt och jag gick in i ett kolsvart rum. Inte att rekommendera. Men nu ska jag ta och lägga mig. Jag hoppas att ni har tyckt det varit kul att hänga med idag. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!